Ghoddos har ett bra tillslag idag! Och herregud! Vilket skott, vilket avslut! Det är 2-0 till Östersund! Som han har längtat! We can. Can we have a goal now? Maybe. Maybe. Maybe yes. It is Ghoddos, it is number 5 for Iran. It's a set piece that works out. He's beaming from ear to ear. Skjuter han där? Ja, det gör han, det ribbar och in! Saman Ghoddos! Nu är det mål på riktigt! Nu är det 2-0! Nu är det inga studs i bröstet inte! Ribba in! Den här hinner Vidgren upp. Och här har vi vilken fullträff. Уже секунд 15, когда мяч Габриэль Суми. Я словно подгоняю его Кейн Блом. Ghoddos. Ghoddos мячом. Ghoddos. Небезпечна зона. Удар. І 2-0. Саман Ghoddos. Ну і знову питання до наших опорників. Чому Саман Ghoddos стільки часу мав і чому... Killen är av guld. Saman Ghoddos 1-1. Jösses vilken träff. Gren. Bollen fram för Saman Ghoddos som provar med skott från distans. Oj, oj, oj! Herregud, vilket mål han gör! Saman Ghoddos, det där var ett underbart mål. Ett av de vackraste målen i Allsvenskan den här säsongen. Saman Ghoddos 1-1. Pang! Ja, det är ett galet mål han gör. I know she knows, I know she ain't the one. She calls me every name under the sun. Waste man, lazy, she's mad, she's crazy.